Varmt välkomna till det här seminariet som handlar om fordonsindustrins färdplan för tunga transporter. Det är den 22:a färdplanen som tas fram inom ramen för Fossilfritt Sverige. Då täcker vi upp över 70% av Sveriges utsläpp. Nu kan jag åka runt i skolorna i Sverige och berätta hur Sverige ska bli fossilfritt. Och det finns tidtabeller hur vi ska steg för steg minska utsläppen. Det roliga med färdplanerna det är att det heter ju också fossilfri färdplan för ökad konkurrenskraft. Det är det som har chockat mig mest faktiskt. Att vi har tidigare tänkt att ja, det måste vi trycka på kravet på klimatet. Måste man skärpa sig och bita ihop. Den bild jag får nu det är att man vill öka konkurrenskraften fortare och fortare med hjälp av fossilfriheten. Man är inte rädd för snabbheten. Man är rädd för långsamheten. Det är det som är problemet. Det går så fort. Och det kommer ni höra idag. Och även jag har blivit chockad när jag har träffat Bil Sweden och andra. Våra Scania och Volvo-representanter. Så är det att de har ju vässat planerna. Och nästan varje år kommer nya signaler och nya kunskaper om hur fort det här kommer att gå. Så det ska bli så spännande att få höra hur vi kan ta oss fortare fram. Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Vi ska ha det så skönt. Och så bra att Trump blir avundsjuk. Det är så man förändrar världen. Det är inte den här bördefördelningskarusellen som går i klimatförhandlingarna. Utan det här är en helt annan berättelse. Som faktiskt chockar många av oss att det går bättre. Och det går att skapa välfärd med hjälp av fossilfriheten. Och vi ska vara en permanent världsutställning för ny teknik. Det är det som är vår berättelse. Och det är det som är så skojigt och hoppfullt i denna i övrigt ganska mörka tid. Med det sagt så är det dags att träffa våra då folkvalda ministrar som är så engagerade i frågan. Isabella Lövin och Tomas Eneroth. Varmt välkomna upp. Tack Svante. Och det är ju väldigt roligt att vara här idag. Fossilfritt Sverige har verkligen ändrat spelplanen för Sveriges klimatomställning. Och förra veckan tog vi emot ytterligare 8 stycken färdplaner mot fossilfrihet och nu har 22 branscher tagit fram färdplaner för att bli fossilfria. Och det är ju otroligt glädjande och dessa färdplaner täcker in stora delar av Sveriges utsläpp. Politiken och näringslivet hjälps nu åt för att tillsammans genomföra klimatomställningen. Årets höstbudget med rekordstora klimatsatsningar är ett exempel på det. För många av de satsningar som vi nu går fram med i budgeten är hämtade ifrån färdplaner från Fossilfritt Sverige. Och det här arbetet som vi har gjort tillsammans ger effekt. Och när vi idag tar emot den här färdplanen för de tunga fordonen, då är det en väldigt viktig pusselbit som passar in i den systematiska omställningen av samhället som vi nu genomför. I regeringens klimatpolitiska handlingsplan så går vi ju igenom politikområde för politikområde och vänder på varje sten. För vi ska nå fossilfrihet. Det är det som hela det här arbetet går ut på. Transportpolitiken är naturligtvis väldigt central. Tillsammans så står det för en tredjedel av Sveriges utsläpp av växthusgaser. Och riksdagen har satt målet att senast 2030 så ska utsläppen från transportsektorn minska med minst 70% jämfört med år 2010. Och det är förstås en stor utmaning. Hittills så har scenarier från Naturvårdsverket visat att vi når bara halvvägs till det målet med de åtgärder som vi hittills har tagit. Men med de nya styrmedel som vi presenterade nu i samband med budgeten för 2021 och det vi har aviserat är nu målet inom räckhåll. Och det är till stor del tack vare det så kallade bränslebytet eller reduktionsplikten. Men vi kan absolut inte luta oss tillbaka. Det krävs fortfarande fler åtgärder. När vi tittar på tunga lastbilar och bussar så står de idag för ungefär 20% av transportsektorns växthusgasutsläpp. Och därför är den här färdplanen för tunga fordon så viktig. Men jag vill också passa på att sätta in färdplanen i ett sammanhang. För det räcker inte bara med att titta på fordonen, vi måste också se på hur de används. Och det finns ju i huvudsak 3 sätt att minska utsläppen från de tunga transporterna.
Det första handlar om ökad överflyttning till järnväg, men också till sjöfart. Det andra handlar om ökad användning av biodrivmedel. Och det tredje handlar om energieffektivisering och elektrifiering av fordon. Och det är den här helheten som vi behöver ha i huvudet. Överflyttningen av det långväga godset till järnväg är viktig. Det är en väldigt viktig komponent i ett transporteffektivt samhälle. Sen ska vi komma ihåg att stora delar av de tunga transporterna sker inte alls långväga utan sker inom regionerna eller till och med inom kommunerna. Men det långväga godset transporteras till stor del mellan de tre storstadsregionerna. Överflyttning till järnväg begränsas idag av de högt utnyttjade stambanorna. Det är därför nya stambanor för höghastighetståg måste färdigställas. Det ökar också kapaciteten för godstrafiken. Och vägtransporterna behöver i hög grad elektrifieras. Men till dess är biodrivmedel en viktig övergångslösning. Regeringen kommer fatta beslut, som jag sa, om att förstärka bränslebytet, successivt skärpa reduktionsplikten. Det ska bli en linjär bana med en utsläppsreduktion till år 2030 på 28% för bensin och 66% för diesel. De tunga lastbilarna som idag drivs med diesel kommer på det här sättet att minska sina utsläpp. Det finns också initiativ för att få ut mer flytande biogas för tunga fordon på marknaden, bland annat med stöd av Klimatklivet. Regeringen har också tillsatt en utredning som bland annat ska föreslå ett årtal för när fossila drivmedel ska vara utfasade i Sverige och vilka åtgärder vi behöver vidta för att det ska vara möjligt. Vad det gäller elektrifiering så ska jag fatta mig kort, för det ämnet kommer vi helt säkert att prata om mer under seminariet. Men jag vill understryka att regeringen nu trycker på med reformer för att laddinfrastruktur ska komma på plats snabbare. Och vi satsar nästa år 500 miljoner på statlig medfinansiering av regional laddinfrastruktur för tunga fordon. Och jag vill också lyfta fram att elektrifiering är inte bara bra för klimatet, det är också bra för att det minskar buller och det minskar ju kraftigt luftföroreningar förstås. Så det är bra också för vår hälsa och vår livsmiljö. Och det är så glädjande att se att det rullar allt fler elbussar i våra städer så att överflyttningen från bil till kollektivtrafik också bidrar till en ren och tyst och levande stadsmiljö. Allt det här skapar också nya jobb i svensk fordonsindustri. Och om man blickar ut så sker ju den här utvecklingen förstås nu i hela världen. Det måste den göra om vi ska klara Parisavtalet. Och under 2019 införde EU koldioxidkrav för tunga fordon. Krav som nu måste skärpas fram till 2030. För vi är just nu i färd med att besluta om EUs nya klimatmål till 2030. Det kommer upp med de europeiska stats- och premiärministrarna imorgon på det europeiska rådet. Och vi behöver öka ambitionen för hela EU för att vi ska kunna också klara Parisavtalets mål. Och det här innebär att flera EU-länder nu gör liknande satsningar som Sverige för att påskynda elektrifieringen av fordonsflottan. Och Sverige har fortfarande ett försprång i vår klimatomställning för vi var tidigt ute. Men vi ska inte slå oss till ro. Idag så tar vi emot den här färdplanen. Den ger oss en riktning framåt för branschen och för regeringen. Och den lägger grunden för att i nästa steg prata om hur ska vi blicka bortom 2030 mot 2045 när Sveriges nettoutsläpp ska vara noll. Och hur gör vi för att förvalta och hitta affärsmodeller för att driva laddinfrastrukturen när den väl har byggts. Jag ser fram emot den diskussionen. Nu lämnar jag över till min kära kollega Thomas Eneroth. Tack för det, Isabella. Och jag tänker det är intressant. Tänk efter, här står vi från Sveriges regering och kan säga att målet som vi bara för ett år sedan tyckte kunde bli svårt att nå ser ut att vara inom räckhåll när det gäller 2030. Och jag tänker att det är en väldigt viktig signal, inte bara i Sverige utan också en väldigt viktig signal internationellt att visa att det går. För vi ska ju veta att det är inte bara så att det internationellt finns en del motstånd eller en del klimatförnekare eller en del som faktiskt väljer att inte se den omställning som är så nödvändig.
Utan det är också så att en del som ser nödvändigheten använder den kris vi befinner oss i nu, pandemin, som argument för att kanske inte just nu fatta nödvändiga beslut. Det där är helt fel ställningstagande. Det är nu som vi behöver fatta nödvändiga beslut. Det är nu vi inte får tappa tempo. Det är nu vi måste öka ansträngningarna när hela transportsystemet också ska återstartas. Så det blir en grön återstart. Det är det Green Deal handlar om. Det är det som är vårt åtagande både i Sverige och internationellt när det gäller Parisavtalet. Därför är utgångspunkten i ett läge där väldigt mycket av transporterna faktiskt, inte minst på personsidan, legat nere under pandemin, att när transporter börjar öka, låt det då se till att det sker på ett hållbart sätt. Det gäller godstransporterna, där överflyttningen från väg till järnväg och sjöfart är helt avgörande och där vi faktiskt ser en del positiva tecken. Även om vi ska veta att det krävs en hel del fortsatta investeringar för att kunna möta det kapacitet som behövs, inte minst i det svenska järnvägssystemet. Men det är också så att vi ser intresset och engagemanget, inte minst hos fordonsindustrin, men också hos andra industriella aktörer, att det är faktiskt det här man ser lönsamhetsmöjligheterna, marknadsandelarna, företagsintressena. Och när detta går hand i hand, när riskkapitalet väljer att söka sig till det som är förnybart, när man ser att en industriell progressiv utveckling som är den som är framgångsrik, ja, då är vi som bäst. Här ska Sverige ligga i framkant. När vi säger världens första fossilfria välfärdsland så är det ju inte bara en slogan. Det är en tydlig politisk målsättning som hela samhället har att inrikta sig efter. Och när vi använder begreppet permanent världsutställning, jag noterar att Svante gjorde det tidigare också, uppskattar verkligen det. Då är det också ett sätt att visa att Sverige ska vara det land där vi visar att det är möjligt. Där vi visar att vi kan ordentligt öka inte bara biobränsleproduktionen och inblandningen utan förutsättningen att också själva faktiskt använda den förnybara tillgång som finns i Sverige. Och att vi i andra steget arbetar med att effektivisera transporterna för att se till att vi inte gör onödiga transporter. Nog så viktigt i en tid när e-handeln växer sig stark att faktiskt arbeta som vi gör inom ramen för regeringens godsstrategi med hur vi kan få effektivare flöden, ökad intermodalitet, se till att vi från sjöfarten, hamnarna via järnvägen och kanske de sista 10 milen se till att ha helt fossilfria transporter. Att tänka stråk, att tänka systematiskt hållbara transporter, för vi vet att det kommer att efterfrågas. För på samma sätt som individer kommer efterfråga resor som är med minskat klimatavtryck så kommer också företag göra det. Transportköparna kommer göra det med klimatredovisningar, med offentliga transparenta redovisningar av vilket klimatavtryck resor och transporter gör, så kommer det bli viktiga drivkrafter för att rikta transporter till det förnybara. Och här ligger tredje steget, elektrifiering. Där vi inom regeringen nu påskyndar ordentligt elektrifieringen i Sverige. Inte bara med utbyggnaden av laddinfrastruktur. Eller för den delen, det är samlat över 1 miljard på 2 år. Vi lägger i regionala pilotverksamheter för att bygga ut den laddinfrastrukturen. Utan vi kommer också att arbeta med elvägar. Med att långsiktigt i Sveriges infrastruktur skapa förutsättningar för elektrifiering. Det handlar om flyget. Elflyget, det handlar om sjöfarten, men det handlar definitivt om persontransporterna på väg och godstransporterna på väg. Och då finns ett tufft beting. Det betinget finns på personbilsidan, det är ingen tvekan om det, där nu snart hälften av alla nyregistrerade bilar faktiskt är el- eller laddhybridbilar. Det är en framgång. Men det finns ett tungt beting också när det gäller de tunga transporterna. Och därför är planen som vi får idag så otroligt viktig. Den är viktig för att visa att det går att få fossilfria tunga transporter. Men den är också viktig för att den skapar industriella fördelar om Sverige ligger långt framme. För världen tittar på Sverige. Världen vill se hur vi kan bygga upp smarta transportsystem både inom kollektivtrafiken men också godstrafiken som är fossilfria. Och vi kan visa att det är möjligt. Och det här kommer att skapa jobb. Men det kommer också att skapa hopp. Och låt mig ändå säga någonting till alla er som lyssnar på detta. För det är viktigt. Vi har en ung generation. Ledd av Greta Thunberg som demonstrerar på världens gator. Vi har faktiskt miljontals människor över hela världen som är djupt engagerade men också djupt oroade. Om vi då under vår tid inte tar vårt ansvar och talar om vad som är möjligt, vad vi kan göra, vilka modiga beslut vi kan fatta, då sviker vi den generationen.
Så jag är övertygad om, och jag märker ju att det är inte bara vi politiker nu som är engagerade, utan det är medarbetare i Volvo och Scania eller på energibolagen eller i hela Sveriges näringsliv som nu tar det ansvaret och visar att det går. Och därför är det samarbetet vi har här med Fossilfritt Sverige helt nödvändigt. Den katalysator som inte minst Svante Axelsson är i de processerna. Och det är faktiskt stolthet jag kan känna över Sverige när vi visar internationellt att det är möjligt. Så det ska bli spännande att få ta emot färdplanen. Det ska bli intressant sedan att få marknadsföra den, för det kommer jag och Isabella att göra internationellt och på flera olika sammanhang för att tala om att i Sverige så visar vi vägen. Vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Tack så mycket Svante för de inledande orden och tack så mycket Isabella Lövin och Thomas Eneroth. Vi kommer nu att kortfattat presentera innehållet i färdplanen och den kommer vi också att lägga ut på Bilswedens hemsida och även den här presentationen som vi kommer att visa. Vi har haft ett bottom-up-perspektiv kan man säga i den här färdplanen så att alla våra tunga medlemmar, tillverkare och tillverkare av tunga fordon har varit involverade i den här processen. Vi har också haft hjälp av professor Jonas Eliasson för analyser och framtagandet av de scenarier och beräkningar som min kollega Mattias Bergman snart kommer att visa. Så, Sverige har ambitiösa klimatmål och kanske i synnerhet för transportsektorn. Vi ska nå 70% till 2030. Det finns tre hörnstenar som våra medlemmar av tillverkare av tunga fordon är överens om. Det handlar om ökad elektrifiering, ökad andel biodrivmedel och ökad transporteffektivitet. Fokuset i rapporten har varit på elektrifieringen och det finns en förklaring till det. Och det handlar om att det just nu innebär en systemförändring. Och den här systemförändringen kan inte fordonstillverkarna göra på egen hand, utan det här kräver en samverkan av både privata och offentliga aktörer, både gamla som nya. Det här är nog en av de svåraste prognoser som vi har gjort. Anledningen är att vi inom industrin kan inte själva bestämma allting. Vi är beroende av laddinfrastruktur och styrmedel och flera andra. Sen naturligtvis har ju coronaperspektivet lagt ytterligare en grad av osäkerhet. När vi tittade på hur Europa via vår europeiska fordonsindustri har bedömt marknaden, så gjorde man en bedömning att i 2030 kommer vi ha 20% laddbara fordon. Vi bedömer att Sverige har bättre förutsättningar. Vi har högre ambitioner både från regeringen och från oss som industri och marknad. Så att vi har räknat ett lågt och ett högt scenario. Och i det låga scenariet så når vi 30% och det höga scenariet så kommer vi nå 50% andel elektriska fordon. Tunga fordon har en snabbare förnyelsetakt än personbilar. Vi ser att 85% av trafikarbetet utförs av fordon som är max 10 år gammal och 60% av fordon som är max 5 år gammal. Så att till 2030 så kommer 17% av fordonsparken av de tunga lastbilarna över 16 ton vara elektriska. Om vi tittar då på den sammanlagda effekten av att vi fortsätter vidareutveckla fordon, gör dem mer och mer effektiva och elektrifiering, så kommer vi i det låga scenariet få en CO2-sänkning med 20% och i det höga scenariet en CO2-sänkning med 30%. Och då ska man vara medveten om att förbättra de befintliga fordonen kommer stå för 6% av de här 30. Så resten kommer från elektrifieringen. För att nå
våra klimatmål så behöver vi en ökad grad av elektrifiering. Men det räcker inte. Vi behöver också en ökad andel biodrivmedel och en högre transporteffektivitet. Regeringen har ju nyligen presenterat både reduktionsplikten till 2030 och häromdagen fick vi ju veta att vi kommer få en förlängd skattebefrielse för rena och höginblandade biodrivmedel, vilket branschen såklart välkomnar. Oerhört viktigt. När det gäller transporteffektivitet så finns det ju flera åtgärder som kan vidtas för att få en förbättrad effektivitet. Och det handlar såklart om ökad fyllnadsgrad, det handlar om bättre logistik och det handlar om att man måste använda transportsystemet på ett mer effektivt sätt. Så här finns det flera åtgärder som kan vidtas. När det gäller stadsbussarna, Isabella Lövin nämnde ju bussarna här, och här det är väl egentligen det fordonslag som har kommit längst i sin omställning. Flera upphandlingar genomförs ju nu och runt om i våra större städer så dominerar faktiskt elbussarna. Och tittar man på busstrafiken totalt så 80% av alla bussresor sker med förnybara drivmedel. Är det med HVO, etanol, biogas och el. Så här har man verkligen kommit längst. För att vi ska kunna nå våra klimatmål så behöver fordonstillverkarna och branschen bidra med väldigt många saker. Och vi behöver också få bidrag från politiken och från andra partners runt om vårt ekosystem. Och här har vi då, vad ska man säga, listat våra åtaganden som branschen behöver göra eller tillverkarna av tunga fordon behöver göra för att vi ska nå vårt klimatmål till 2030. Det handlar då om att arbeta för att upp till det här höga scenariot 50% av lastbilarna som säljs 2030 ska vara elektriska. Det handlar om att vi måste fortsätta och energieffektivisera fordonen, och det handlar om att vi måste fortsätta att effektivisera transporterna. Vi ska också vara en föregångare när vi köper upp våra egna transporter. Och vi måste självklart jobba med både produkten, att få den fossilfri, men det handlar också om att få produktionen fossilfri. Så det är hela livscykelperspektivet. Vi måste ju såklart också säkerställa att de fordonen som släpps på marknaden kan köras med biodrivmedel. Och vi behöver stärka den interna kompetensen så att vi kan göra den här omställningen till ny teknik. Tidigare när vi jobbade med fordonsutveckling så hade vi i mål en färdig målkundgrupp. Vi hade en befintlig infrastruktur, vilket gjorde att vi kunde kontrollera skeendet till lansering fullt ut. Nu är det ett helt nytt systemförändring, ett helt nytt ekosystem. Finns det ingen laddinfrastruktur så säljer vi ingenting. Gör vi autonoma fordon, men det finns inte lagstiftning som tillåter det. Finns det inte styrmedel som stödjer delningsekonomi så fungerar det inte. Så att det har blivit komplexare, det har blivit högre risk. Vilket gör att vi måste hitta effektiva former för samverkan. Ett bra sådant exempel, det är FFI, vår strategiska fordonsforskning, där fordonstillverkarna, underleverantörerna, regering och universitet jobbar tillsammans för att hitta de här lösningarna. När vi tittar på laddinfrastrukturen så vill vi dela upp det först för den lokala och regionala. Och här får vi börja med att tacka regeringen för faktiskt väldigt bra insatser, och som Isabella nämnde, satsningen i budget på 500 miljoner som handlar om den lokala och regionala laddinfrastrukturen som vi börjar bygga nu. Vi ser att den delar vi upp i tre olika typer av laddning. Vi pratar om depåladdning, hemma hos dem när lastbilarna står över natten. Där pratar vi om 22-44 kW laddare, och här kommer 80% av all laddning att ske. Sen vid omlastningscentraler på logistikcentras så kommer man ha någon form av semipublik laddning. Här behöver vi högre wattal. Här pratar vi om 150 kW laddare.
Ungefär 15% av all laddning bedömer vi kommer att ske här. Och sen de ytterligare 5%, det är ren publik laddning ute på bus trucks längs motorvägar. Och här pratar vi om 350 kW laddare. Där vi också ser att det kommer finnas en betydligt högre betalningsvilja för att nyttja den här publika infrastrukturen. När det handlar om fjärrtrafiken så kan vi konstatera att vi har nämnt att vi har kommit långt på elbussar. Vi har kommit långt när det handlar om utrullningen av lokala och regionala transporter. När det handlar om fjärrtrafiken så återstår mycket arbete. Här måste lösningarna ske på Europanivå eller på global nivå. Det är arbete kvar på både teknisk nivå i fordonen, i infrastrukturen. Det handlar om affärsmodellerna, det handlar om styrmedlen, det handlar om hela transportsystemet som måste gå i takt. Och här ser vi tre olika scenarier. Det ena är en statisk laddning. Vi förbättrar effekten på laddningen, förbättrar effekterna på batterierna för att kunna hantera transporter långa sträckor. Det andra handlar om en dynamisk laddning. Vi laddar medan vi kör. Det man kallar allmänt för elvägar. Och det tredje handlar om en vätgasinfrastruktur, hållbart producerad för bränslecellsfordon. Laddinfrastrukturen. Ska vi rulla ut elektriska fordon så måste vi ha laddinfrastruktur. Ska vi ha laddinfrastruktur så måste vi ha elnät utan flaskhalsar. Vi behöver ha en kapacitet och effekt som möter utrullningen av laddinfrastrukturen och möter utrullningen av de elektriska fordonen. Men det är inte bara laddinfrastruktur och kapacitet i näten som vi behöver. Vi behöver också rätt förutsättningar, rätt styrmedel för att det här ska hända. Och då har vi delat upp det i tre områden, liksom de tre hörnstenarna. Elektrifiering, biodrivmedel och transporteffektivitet. Och när det gäller elektrifiering så är det inte bara ett styrmedel som måste till. Utan här är det verkligen helheten som avgör. Och de här styrmedlen behöver finnas kvar så länge tekniken inte står på egna ben tills vi når en positiv total cost of ownership. Det kan handla om att vi behöver säkerställa så att lastbilspremien fortsätter. Det handlar om att slopa elskatten för bussar, elbussar och ellastbilar så att det blir teknikneutralt gentemot andra transportmedel. Det handlar om att ställa krav för offentliga uppköpare att de köper de bästa fordonen på marknaden. Och på sikt så tror vi att vi behöver gå till ett mer modernt system när det gäller att ta in skatter från transportsektorn. Det handlar om att bli mer transparent och rättvist och att det kan grunda sig då på tre principer. Alltså var du kör, när du kör och vilket fordon du kör, vilka fordonsegenskaper fordonet har. Men det här kanske vi behöver ta in i ett annat seminarium. När det gäller biodrivmedel då, det handlar ju väldigt mycket om förutsägbarheten, att säkerställa långsiktighet och tillgänglighet inte minst. Och här kan man ju såklart önska oändlig tidpunkt eller tidshorisont. Och jag förstår att det är någonting som alla vill, men det är kanske inte så lätt att få till. Men det är klart att det behövs ju om man ska våga investera och kunna producera biodrivmedel. När det gäller transporteffektivitet så handlar det väldigt mycket om att utöka lagstiftningen så att vi kan automatisera stegvis och att vi kan tillåta längre och tyngre fordon stegvis. Och det handlar också om att möjliggöra för alla uppkopplade fordon nu som sätts på marknaden genom att eventuellt då bygga ut 5G-nätet. Så att här handlar det väldigt mycket om lagstiftning när det gäller transporteffektivitet. Så transporteffektivitet, det är grunden. Oberoende av vilken drivmedel vi har i våra lastbilar och bussar så måste vi ha en effektivt nyttjande av dem. Sen så vet vi att våra förändrade levnadsmönster gör att andelen varor och varor
transporter kommer att öka. Vilket också, hade vi inte förändrat någonting så skulle utsläppen ökat. Med 50% elektriska fordon så kommer vi att kunna sänka CO2 med 30%. Med biodrivmedel så kommer vi att klara hela vägen ner till 70% i sänkning. Så att med rätt styrmedel, med utbyggnad av infrastrukturen, så kommer vi sätta fordonen på marknaden. Och vi bedömer att det finns alla förutsättningar att klara regeringens mål i och med det. Tack så mycket. Då hälsar vi Svante och ministrarna upp på scenen. Låt oss börja. Ministern har haft en möjlighet att titta på färdplanen innan. Föra era reflektioner när ni hört oss presentera den, och vad tycker ni är det viktigaste nu när ni kommer tillbaka till era departement, att vad är det som behöver göras? Jag tycker att den viktigaste reflektionen är det som du själv faktiskt sa tidigare, det vill säga att det här är inte längre ett vägval där industrin själva eller branschen själva kan gå fram med egna strategier. Vi måste gå hand i hand. De beslut vi kommer att fatta från regeringens sida om investeringar i infrastruktur, om utbyggnadstakten av elvägar eller för den delen laddinfrastrukturen eller andra ekonomiska styrmedel kommer vara helt avgörande för er förmåga att kunna fullfölja färdplanen som finns. Och det är väl det som gör att det blir så tydligt nu hur vi länkar samman. Och jag brukar säga samma som jag tror Svante satt vid något tillfälle tidigare, att för 15 år sedan var inte förhållandet så. Då var fordonsindustrin lite tillbakalutad, ställde lite krav och tyckte att vi kom med krångliga ambitioner och miljöregler. Idag är det snarare tvärtom. Här pressar ju fordonsbranschen ibland på för att vi ska vara snabbare. Och där utmaningen för mig och för Isabella är det europeiska regelverket, internationella regelverket, standardiseringen. Ta på uppkopplingssidan, det är integritetsfrågor och cybersecurity. Så att det finns ju ett antal strategiska vägval vi har att göra tillsammans nu. Det jag är orolig för, men som jag tycker ni fångar väldigt bra i rapporten här, det är behovet av att vi inte bara hittar en svensk teknik och svensk lösning, utan att detta fasar ihop med det vi gör på europeisk nivå. Elvägar är ett bra exempel. Det lönar sig inte om vi uppfinner Betamax, en unik svensk modell som skulle vara väldigt världsledande, om det inte är så att vi i Tyskland, i Frankrike, i andra delar också acceptans för den standarden. Därför jobbar ju jag tätt nu tillsammans med Tyskland och Frankrike och andra europeiska partners för att se till att vi får gemensamma regler. Det tycker jag ni fångar väldigt bra i rapporten också, behovet av det. Ja, tack. Nej, men jag kan bara instämma att det, för mig är det ju otroligt glädjande att vi kommer så här långt i arbetet. Och sen jag blev klimatminister då 2016 så kan jag konstatera att en av mina första interpellationsdebatter handlade om elbusspremien. Och då var det väldigt kritiskt därför att regeringen, den hade helt enkelt inte gått åt. Det var väldigt liten efterfrågan. Och det är ju precis det här med hönan och ägget. Utan efterfrågan, utan en liten morot, en premie, så sätter ju inte produktionen igång. Och nu redovisade ni precis här nu att nu är de flesta det som upphandlas idag är elbussar i många av våra större städer. Och det har ju skett en explosionsartad utveckling. Likadant när det gäller den reformen med bonus-malus. Där vi nu har en väldigt stor premie för rena elbilar och en höjd skatt på de utsläppande fordonen. Och i början fanns det ju nästan inga rena elbilar för konsumenterna att köpa. Nu är det ju som en ketchup-effekt, då kommer precis alla bilmärken ut på det. Och med det sagt så vill jag säga, jag är väldigt optimistisk. Alltså jag tror att ert mål om 50% ellastbilar, tunga fordon 2030, jag tror att den är ganska modest, för att jag är helt övertygad om med fortsatta som incentiv med styrmedel, inte minst på EU-nivå, så finns det en jättestor möjlighet för en marknad, och inte minst när ni påpekar hur pass kort ändå livslängden är på ett tungt fordon.
och att det byts ut kontinuerligt hela tiden. Så jag menar ju att från regeringens sida vi ska absolut se till att möjliggöra den här utvecklingen. Och jag är också väldigt positiv till att nu ni har lärt mig att så stor andel av de tunga transporterna faktiskt sker regionalt. Man kan ju tänka tunga transporter att allt ska genom hela Sverige och laddas ett antal gånger. Men det är ju faktiskt 70% som sker inom regionerna. Och här finns det ju absolut möjlighet att använda helt enkelt incentiv till laddinfrastruktur. Och det sätter vi igång med nu, här och nu. Så sen kommer ju nästa fråga bli hur håller man igång de här infrastrukturmodellerna och om vi också behöver ha särskilda affärsmodeller för det. Men nu är vi i ett inledningsskede och jag tycker att det här är jättespännande. Vi tar gärna ministerns utmaning om vi får rätt förutsättningar med styrmedel och laddinfrastruktur. Att Sverige kan bli det här föredömet som visar vägen för övriga Europa. Och då behöver vi också er hjälp att förhandla i Bryssel till att börja med. Svante, du har ju sett 22 färdplaner och nu går ju resan vidare i en annan dimension. Hur ser du nästa steg? Implementering och synergi med andra branscher, för vi är ju tillsammans ett ekosystem. Precis. Ja, men det är så roligt att se att det här pusslet, de kuggar i varandra. Men jag vill också säga så här att det behövs ju två för en tango. Och nu tycker jag dansen börjar gå ganska bra. Alltså färdplanerna och mycket kom i budgeten nu. Reduktionsplikten blev ju en framgång och Preem bytte affärsidé och det rullar på. Sen har jag bytt retorik från tango till square dance eftersom det är så många som ska vara med. Och det nämns ju också i er färdplan att det är många aktörer som måste med. Och nu gör vi alltså då en satsning på kommunal upphandling. För upphandlingen är ju en jättemuskel att ta samhällsansvar och gynna de som springer först. Så vi har plockat ut 5 stycken klimatledare som ska också vara flockledare i regionen på att säga tidigarelägga ambitioner på upphandling och berätta för näringslivet hur trappan ser ut. Så att näringslivet inte överraskat 2024, utan man ska veta 2024 har vi det målet, sen är 2028 och då gillar ju näringslivet att få liksom lite förberedelsetid. Så det är ett svar. Det andra är precis det vi håller på med just nu, det är en vätgasstrategi. Du nämnde ju 3 elektrifieringar med batteri, ladda under färd och vätgas och bränsleceller. Och vätgasen, den bubblar ju enormt nu. Så vi tar fram en vätgasstrategi som vi lämnar över till regeringen tänkte vi, så att ni kan få ett snabbjobb där. Bra. Så att vi implementerar också kanske med regionala färdplaner. Och det finns även kommunala färdplaner. Vi börjar tappa kontrollen och det är jättebra. För nu kör folk ett eget race ute i buskarna. Men alla vill tillämpa färdplanerna på sitt sätt. Och det måste ju ner på marken. Det måste ner i Jämtland, det måste ner i Uddevalla. Det är där nere och därför är kommunerna så viktiga. Så att ni nämnde ju själv att nu har vi 70%-målet inom räckhåll. Kanske det även som Isabella säger, kanske överträffar vi det också. Det kanske blir 80 till 2030. För nu vet vi ju att när det börjar rulla så går det fortare. Vi överraskas alltid. Och vi som varit med ett tag kan säga, så här tänkte jag då. Och så kollar jag, oj vad fel jag hade åt rätt håll. Och det kommer vara så nu också. Så jag håller med Isabella, jag tror vi överraskas positivt. Men min fråga är egentligen den där som du nämnde. Stora frågan som ju har liksom kanske blivit försmutsad i debatten, men tänk vad skönt att ha en kilometerskatt som är differentierad efter tid, plats och fordon. Då kan man ju också verkligen få regionalpolitik, kanske gratis skatt på natten utanför Östersund och lite högt pris i Göteborg mitt på dagen. Den produkten och den processen, är den i rörelse och finns det stora hinder? Behöver ni näringslivets stöd för en sån reform? Vi behöver definitivt näringslivets stöd och det finns på Europanivå så för vi en diskussion om Eurovinjetten och där det faktiskt rör på sig under det tyska ordförandeskapet ganska ordentligt och det är bra för att det är ju en tuff fråga och det var lite det jag ville vara inne på tidigare under pandemin vill ju en del ta det som intäkt för att inte göra någonting. Det är tvärtom, det är nu vi måste höja ambitionsnivån och klargöra spelreglerna framöver. Så förutsatt att vi hittar en bra lösning på Europanivå så tror jag det finns goda möjligheter att hitta mycket smartare beskattningssystem framöver. För det kommer vi att behöva göra. Sen vill jag passa på när du ändå nämner vätgasstrategi, jag tycker det är helt rätt. För att vi kan inte bara titta på de strategier vi utvecklar i Sverige. I Europa så är det en kraftig utveckling just nu när det gäller vätgas. Låt oss se till att det inkluderas nu i den elektrifieringsstrategi som vi har i Sverige väldigt tydligt.
Jag tror ju att det ligger inom räckhåll att faktiskt nå ett högre mål, precis som Isabella säger. Givet att vi också har modet att göra de tunga investeringar som behövs. För här tror jag vi måste tänka i två steg. 2030 är det en sak att nå målet. 2045 när vi ska vara fossilfria. Netto noll, ja då krävs det ett antal investeringar i stambanor, kapaciteten i järnvägssystemet, i sjöfarten och inte minst i elvägar för att på det sättet säkra att vi klarar av en omställning i hela transportsystemet. Och slutsatsen av det är att incitament och drivkrafter nu, ja. Men tydliga investeringsbeslut långsiktigt kommer också behövas, till exempel i nya stambanor. Ja, men jag får tillägga också att jag menar, vi sitter ju inte här i en liten ö i Sverige. Nej. Utan nu sätts det igång ett otroligt intensivt arbete på EU-nivå. Och jag måste säga att jag är positivt överraskad över kommissionens ambitioner, alla de strategier som kommer ut liksom nu på löpande band ifrån Bryssel. Och där är vätgasstrategin en sådan, elektrifiering definitivt. Och vi är mitt uppe i diskussionen nu om höjda mål till 2030. Här kommer transportsektorn att vara väldigt viktig för att uppnå de målen. Europaparlamentet tog nu ett mål om -60% till 2030. Kommissionen har lagt förslag om -55%. Finland och Danmark hakade på snabbt och sa ja, men då höjer vi också till 60-65. Vi får se vad vi i Sverige kommer att meddela. Men det kanske kan bli en höjning av ambitionen där också. Så att, jag menar, Thomas, du pratade om Greta och de ungdomar som är ute och demonstrerar på gatorna. Vi kan också prata om de skyfall, de stormar, de extrema väderhändelser, den torkan som drabbar Europa. Ja. Nu är vi inte ens på 1,5 grad. Vi ser konkret effekterna av klimatförändringarna här och nu. Glaciärerna smälter i Schweiz och Österrike. Det är inte någonting abstrakt längre. Det här engagerar människor och det här kommer att behöva göras oavsett om det är lönsamt eller inte. Men nu råkar det vara lönsamt. Det råkar ju vara det. Och det kommer att bli mycket bättre när vi väl kommer bort ifrån ett fossilberoende. Jag fick närmast en chock. Apropå chocker, Svante, men när kommissionen berättade, jag menar, Europa importerar fossila bränslen till 270 miljarder euro om året. Och från länder som inte direkt är våra vänner. Så när vi är borta från beroendet av fossila bränslen, när vi är självförsörjande på elektrifiering, förnybara drivmedel, det är ju bra ur säkerhetsaspekter för EU också. Så mitt budskap till er och hela fordonsindustrin i Sverige, ni har chansen att ligga före alla andra och fortsätta exportera miljösmarta, bra transportlösningar till resten av Europa, för det kommer att efterfrågas. Som en kommentar på det, vår bransch är ju som ett tankfartyg. Vi har lagt över rodret mot en ny riktning, men det tar tid att få det här tankfartyget att ändra riktning. Det tar tid att utveckla fordonen, det tar tid att bygga laddinfrastrukturen. Det tar tid att få konsumenterna att ställa om, men vi är på väg. Och det är väldigt viktigt att framförallt tidigt hålla i styrmedlen. Är vi idag på personbilsidan 30% laddbara, så är vi nästa år bedömningen 40% och till 2030 80%. Samma utveckling vi pratar om idag på tunga lastbilar, att man kan inte ta bort styrmedlen innan man når det vi kallar för en TCO. Det vill säga när det börjar bli lönsamt för, och framförallt på tunga sidan, det är affärer det handlar om. Det är ett arbetsverktyg så att man har en uthållighet i styrmedlen. Jessica, vi får väl passa på. Jessica är den som har lett det här arbetet. Så för hela branschen så tackar vi för det enorma arbete du har gjort att hålla ihop det. Tack så mycket. Men vad är dina kommentarer också? Att hur behöver vi som bransch jobba annorlunda för att implementera det här? Ja, men jag tycker att många har varit inne på det här med just pusslet och pusselbitarna. Vi är ju en pusselbit och vi som branschorganisation är en annan pusselbit. Där vi måste jämka samman med andra branschorganisationer i den här omställningen och i det här ekosystemet. Och det handlar ju inte bara om hur vi samarbetar med andra branscher, utan det handlar också om hur vi tar del och tar nytta av våra medlemmar. Som också är ju en del i den här transformationen. Så att det innebär att vi måste jobba dels annorlunda internt, men även kanske framförallt externt i den här
pussel, lägga pusselbiten. Stort tack alla. Tiden rinner ut fort när man har roligt. Låt oss då bara lämna över det arbete vi har gjort. Så, varsågod. Tack så jättemycket. Jag ser fram emot fortsatt gott samarbete med regeringen och med dig som anförde ditt. Tack så mycket. Tack. Bra jobbat. Yeah.